Välkommen. Tack så mycket. Jag kan göra en kopp kaffe. Nej, tack. När vi är färdiga så kan du få bjuda på kaffe. Okej. Här ute i trädgården och stugan så har jag min ateljé. Min själ. Konjunk? Nej, tack. Jag behöver dig. Jag behöver dig, Nelly. Du har ljus. Fråga mig inte varför. Vad är det som är så speciellt med mig? Jag hade inte tänkt att fråga dig det. Och det här är lite av livets mysterium. Så kan jag inte tänka på någonting annat än dig. Om jag skulle försöka förklara det skulle jag säga att tjejen som står framför mig har lyckats övervinna lidandet. Vända det till någonting positivt, någonting kreativt. Men det skulle inte räcka för att förklara allt. Och jag, med all min kreativitet och framgång. Här står jag med en tjej som jag har träffat på ett café. Som jag hängt en eftermiddag med. Att jag behöver dig. Vet du vad ensamhet är? Ja, det gör jag. Vet du vad ensamhet är när man har möjlighet att vara med alla? När man varje kväll får inbjudan till en fest, en filmpremiär. När telefonen alltid ringer. Och det är kvinnor som älskar dina tavlor och de vill äta middag med dig. De är vackra, intelligenta. Men någonting föser dig åt sidan och säger, gå inte. Du kommer inte ha kul. Du kommer bara ägna hela kvällen och försöka bevisa för dig själv. Du kan förföra dem. Och sen går jag tillbaka hit till min ateljé. Och söker det ljuset som jag ser i dig. Vad är det jag kan ge dig som du inte redan har? Jag fattar att jag inte kan köpa din kärlek. Men du sa att du kan allting om sex. Lär mig. Vad som helst. Bara vi får vara tillsammans. När det kommer till sex så betyder det på att jag kan lära dig någonting som du inte redan vet om. Jag är van vid att göra det män vill att jag ska göra och inte det jag själv vill göra. Jag har gjort allt en man kan drömma om. Med en, två och tre tjejer samtidigt. Men jag tror inte att jag har lärt mig särskilt mycket. Du vill ha mig som professionell? Jag vill ha dig som du vill. Lär mig. Kanske rädda mig. Rädda dig. Ta oss tillbaka till livet. Vi har upplevt helt olika saker. Men vi är båda förtvivlade. Det enda som gör oss lugna är att vi får vara tillsammans. I en present? En present? Kom.
Tände en brasa. Du vill att jag ska leda vägen ikväll och det är precis det jag gör just nu. Så tände en brasa. Jag ska bara hämta lite mer konjak. Har du frågat vad jag ville? Va? Den som är tillsammans med dig måste också få finnas till. Tänk på henne. Tänk på vad hon vill ha. Konjak, whisky, kaffe. Fråga henne vad hon vill ha. Vad vill du ha att dricka? Vin. Och jag vill att du gör mig sällskap. Okej. Okay. Den här är till dig. Det är pennan som jag skriver i min dagbok med. Och den har följt med mig överallt. Och nu vill jag ge den till dig. Istället för att ge dig någonting som du skulle vilja ha, så ger jag dig någonting som är mitt. En present. Och nu har du hos dig en del av mig. Som jag har skänkt av fri och spontan vilja. Det här är ett ånglok från ett elektriskt tåg som jag hade när jag var liten. Som jag inte fick leka med för att det var för dyrt för det. Det fanns inte så mycket att göra än att vänta på att farsan skulle få lust att bygga upp spåret åt mig. Men han brukade spendera söndagarna med att lyssna på opera eller någonting annat. Så den här överlevde min barndom. Och jag fick ingen glädje för den. Jag önskar att jag hade tagit sönder den, som allt annat jag fick. Som jag inte ens minns. Den här... Den påminner mig om en del av mitt liv som jag inte fick leva. För det var för jobbigt för farsan. Eller för att varje gång han skulle bygga upp den åt mig var rädd för att visa sin kärlek till mig. Här. Nu bär du med dig en del av mitt förflutna. Och jag bär med mig en del av ditt. Visst är det härligt? Jag har inte fattat varför jag behöll den här vagnen. Nu vet jag. Det var för att jag skulle ge den till dig en sån här kväll framför brasan. Äntligen kan energin i det här hemmet släppa. Tack för ikväll, fina du. Jag vill träffa dig imorgon. Gör inte det. Vänta en vecka. Jag har lärt mig att vänta är det svåraste. Och jag måste få tid för det här. Tid för att vänja mig vid att du är med mig. Även om du inte är vid min sida.